Previously on hjälp. Vi måste väcka dina känslor till liv. Vad fan är det som sker? Varför? De mediciner som du får efter operationen, de slår ut din leverfunktion. En öl gör dig onykter i flera dagar. Jag tänker segla jorden runt. Fast inte med dig. Fysisk humor är min grej. Jag gillar att använda kroppen. Förlåt, jag är lite senare. Hörrni, jag tänkte vi skulle byta idag lite, att ni pratar tyst lite, eller vad säger ni? Läs lite i böckerna. Ursäkta? Ja? Alltså, varför fick jag fel på mitt prov? Ja, när jag skrev att andra världskriget slutade 1945? Ja, 45 eller 46 eller 47, ja, skitsamma. Och på mitt svenska prov skrev jag att Strindberg var bög. Ja, det kanske han var. På... fritiden. Jag fick liksom 3 poäng av 40 möjliga på det här provet. Och jag hade pluggat skithårt. Alltså jag fattar inte ens vad jag skrev för fel. Nu går vi och kissar hela klassen. Eller nej, ni kissar och jag sitter... Eller, sitt kvar. Jag kissar lite. Hej på er. Har du funderat på det vi pratade om sist, om impulser? Det känns bra, men det finns ett problem. Alltså, impulserna blir så många så att jag dessutom att jag kan inte göra någonting. Och är det någonting jag inte vill göra så är det ju ingenting. Fattar du? Ja, jag vill leva! Men ta en impuls i taget. Kan inte. Jag vill göra allt på en gång så det låser sig. Nej. Fattar du? Jasmine, har du läst boken Tärningsspelaren? Nej. Bokens författare låter tärningen styra sitt liv och det ska du också göra. Här. Skriv ner här dina 6 starkaste impulser. Och sen slår du tärningen och så låter du den bestämma vilket förslag du ska följa. Låt slumpen bli din känslomässiga chef. Jasmine. Så du menar alltså, om jag slår en 5 på tärningen och så har jag skrivit prata baklänges på nummer 5, så ska jag prata baklänges? Så ska du prata baklänges, just det, på direkten. Sen tror jag att du kanske ska ta tjänstledigt från jobbet. Jasmine, det kan ju vara lite riskabelt när du håller på med tärningen. Det är nog jättebra. Men nu får du fan i mig vara nog! Det var helvete vad du tjatar! Förlåt, det blev en 6. Ses på tisdag. Hejdå! Håkan Loob är homosexuell. Hej, Håkan Loob! Jag är homosexuell. Homosexuell. Jag glor du på? Har du aldrig sett en lärare med patta förut, va? Skrämmer ju barnen. Förlåt. Oj. vad liten han är. Vilka, har du suttit på honom? Eller något? Nej. Jag undrar hur man blir den pytteliten. Vad heter barnen? Du. Lukas och Lina. Så, jag tror att du går åt det hållet. Så går vi ditåt. Eller vad säger du om att jag tar med barnen och du går ditåt? Det är nog ingen bra idé. Nej. Det ska inte vara det, va? Nej. Om jag går dit med din fru och du cyklar med barnen. Jag tar med henne också, så går vi hitåt. Så går du ditåt. Hej, mot små barnen. Nej. Ja. En hit och en dit.
Nej, men jag försökte ju bara få ungarna att vara lite... Jag försökte gulla med ungarna lite, men det gick inte så bra. Det gick inte så bra? Nej, de blev lite rädda. Och hur upplevde det? Du det då att de blev rädda för dig? Vad sa ni? Vad sa ni? Hur upplevde du det då, Benjamin? När barnen... Jag upplevde du det då, Benjamin? Ja, när barnen... Jag upplevde det som lite jobbigt! Jag förstår. Och vad gjorde du? Vad gjorde du då, Benjamin? Vad sa du? Vad gjorde du då, Benjamin? Vad jag gjorde då? Ja, jag gjorde... Ja, vad fan, jag gick därifrån. Fan, vad du tjatar om. Jag gick därifrån och så... Och vad sa barnen då? Ty fan, de pratade så jävla barnsligt. Så lite... Sån här liten mun. Och så... Fula ord! Ja. Var det du som sa fula ord? Eller nej, jag vill inte en liten mun. Titta för facett. Bluta dig fram för fan och öppna de här små jävla finska skjut. Luckorna. Jag har en stor mun här. Hallå, det där är min bil! Nej, nej, fan! Vänta! Stopp! Fan! Kom tillbaka! Det där är min bil! Fan! Skaffa dig ett liv! Kutt! Hej, detta är Filippa. Ja, vi ska se ifall vi har en tid. Vad sa du att det hette? Ernst Kisteiger. Okej, då konstigt namn, men... Taskigt av din mamma, men så kan man visst heta. Och vad var ditt problem egentligen? Att du tror att du är Jesus. Jesus Kristus. Ja. Okej. Hoppsan, vi hade visst ingen tid. Nej, du får söka dig till något annat hus. Hej då. Jag blir stolt när jag hör att du väljer humor som uttryck framför ilska, Örjan. Ja, det blir lite för sig både och, men tack i alla fall. Kändes det fysiska uttrycket mera du? Ja, både ja och nej. Fast jag har slutat med det också nu. Varför det? Kläderna blev lite skitiga. Det blir lite rörigt. Man ska boka tvätttider och det kan stöka till det. Du vet hur det kan bli. Tvättning. Tjena! Öppna. Men jag håller ju på... Öppna maskinen för fan! Jag är jävla trött på såna som dig. Klampar in och invaderar andras tvätttider för fan. Det var ju så Hitler började. Hade det där varit Polen då hade du för fan börjat leta efter judar också, din jävla rasist. Så där, nu ska du bli ren, ser du. Tjena, tjena. Laxen på fjärde våningen. Den här jävla apskaftet här inne. Han har snott min tvätttid. Vi var förbannade, eller hur? Va? Hörru! Sådär, nu kan vi föra samtal, du och jag, va? Som två vuxna människor.
Vet du vad, jag passar på att stryka din tvätt, tror jag. Den är jävligt skrynklig, hörru. Jag tror jag tar och manglar den på en gång. Ja, hej då, Sjöfartsverket. Ja, god dag. Jag står här och tittar på ett av era sjökort. Och så finner jag att det stämmer inte riktigt överens med verkligheten. Det är tryckt 1946. Hur så? Landhöjningen. Ja, men ni får ju för fan ha lite framförhållning. Hippie! Adjö! Hjälp! Kör du här. Kör du lite grann. Ja, jag kör för fan. Ja. Kör sönder här. Hacka skiten. Lugna ner dig för fan. Ja, men om du ställer dig här, ställ dig här, ställ dig här. Titta på mig här. Uh-huh. Jag vill ha ett vittne till det här. Så. Vad fan, det här är lite jävligt, va? Kolla, han har stringtanga. Du, både jag och gubbjäveln är jävligt överens om att det är rätt sjukt med dina stringtangar, du. Du ser fan bättre ut i boxershorts med det där jävla alkoholistarslet du har. Jag har en liten surprise här. Jag lägger på marineringen. Grannsämja emellan, va? Och har vi pratat om så jävla många gånger. Så där, precis som på kemtvätten, klappat och klart, hörru. 13-16, Örjan Lax, det är jag det. Ja! Jag borde kanske ha kollat upp att det var vecka 38 och inte 39. Men vad fan, veckorna flyger iväg. Dessutom fick han ju lite färg och det är väl charmigt nu på hösten. Hej. I flera år så vaknade jag om nätterna och hade så ont i magen att jag skrek rakt ut och bara svettades genom båda lakanen. Eller fan vad jag ljuger, jag gjorde ju inte alls det. Little Dos makes people talk. Jeanette. Nej. Vill du träffa Jeanette eller? Ja. I så fall så får du uppge ditt fullkomliga namn. Så ska jag se ifall du finns med i denna boken. Claes Åkerblom. Claes Åkerblom. Ja, där hade du tur. Du fanns med. Hur är det egentligen att vara sinnessjuk? Men jag är inte sinnessjuk. Jo, du är sinnessjuk. Du vet bara inte om det. Alltså man kan verka helt normal på ytan. Fast egentligen så är man fruktansvärt galen. Man kan gå omkring och tro att man är till exempel Jesus Kristus. Eller han Napoleon. Och ifall du nu går omkring och tror du är Jesus Kristus. Visst, visst, visst. I så fall så får jag inte berätta för dig att det inte är så. För det får bara själva psykologen göra. Så jag måste låtsas att jag tror att du är Jesus och så ska jag säga så. Ja, Jesus Kristus. Visst, visst, Jesus Kristus. Det var roligt att höra Jesus Kristus. Fast att jag vet ju att du är inte Jesus Kristus. Vet vem jag skulle vara ifall jag inte var mig själv? Nej. René Nyberg. Kan jag släppa in nästa patient?
Ja, det går bra. Hej! Hej, välkommen. Jasmin heter jag. Varsågod och sitt. Ja, vad kan man hjälpa en sån här stilig kar med då? Jag har fått nageltrång. Nej. Ja, vad tråkigt. Bara slappna av. Känns det avslappnat? Så ska vi lösa detta. Inga problem. Ska vi se om du vänder dig om, så ska vi titta och lyssna framförallt på dina lungor. Det ljudet hörs väldigt tydligt. Du har en fistel stor som en kiwifrukt ungefär i analen. Ja, som fan. Men jag känner ingen. Nej, men det gör man inte i ditt fall eftersom dina organ de är helt spegelvända. Vadå? Levern till vänster, mjälten åt höger och lungorna sitter ju rent åt helvete kan man säga. Vänta lite. Så här är det. Jag ligger störst i frusten. Va? Ja, det är inget farligt, men hysten kommer ju att kanske ta skada i fjesen. Va? Ja, man kan säga, så är det. Jag förstår inte vad du säger. Nej, vänta, ett ögonblick. Man måste inte älska sin mamma. Här. Det kan vara skönt att gråta ut ibland. Ja, jag är fattigschef för det här. Ja. Hej, där sitter han, ja. Det är väl du som har skitit ner i trapphuset, kan jag tänka mig. Ja, jag såg när du kom in förut och tippade över gården med dina skitiga stövlar. Och du är jätteglad. Hur kul är det för en annan som får ta upp efter mig? Nej, men jag såg det ju. Jag bara kollade av. Det är helt okej. Men hej, Clemens torkar ju upp all skiten nu, så det spelar ju ingen roll. Skiten är till för Clemens. Clemens är till för skiten. Ja, men det är väl ett jätteroligt sätt att leva. Jag tycker att det känns kanon. Du klampar upp där och gråter och herregud, betalar 5000 kronor för att prata ut om din mamma. Men det är väl jättegulligt. Jag tycker du är söt som gråter. Jag tycker jag känner verkligen hjärtat. Precis, påminner mig lite grann om Sebastian faktiskt. Det var han som var här förra veckan. Vi kallar honom för Puckley. Han hade ju sån här kameltå. Och det var precis han som kom in till mig för 2 veckor sedan. Jag och tittar och Clemens, jag har sagt det tidigare. Rusa inte in så här och stör mig när jag har en patient. Jo. Får jag fråga, har ni varit i Saltsjöbaden? Under många år så led jag av fruktansvärda smärtor vid samlag. Men de försvann när jag slutade med analsex. Min kille blev naturligtvis förkrossad. Men nu finns det en salva som han kan smörja in sig med och som ger precis samma upplevelse som vid analsex. Fekalinisin, den bruna hudkrämen som luktar skit. Fekalinisin. Because it's worth it. Jag är lite orolig över din verklighetsuppfattning, Örjan. Låt oss säga så här. Vi föreställer oss att du misstänker att det finns en mus någonstans i ditt hus. Nej, det är helt omöjligt. Jag har inga gnagare hemma hos mig. Jag stänger dörren, jag låser fönstret. Vi låtsas, Örjan. Nu låtsas vi att du har en mus. Jag låser dörren. Jag stänger alla fönster. Det finns ingen mus. Jag har ingen mus. Men om vi bara föreställer oss i vår fantasi att du tror att det möjligtvis kan finnas en mus någonstans i ditt kök. Jag har inga mus, säger jag. Örjan, lilla, jag vet att du inte har några möss i ditt kök. Nej, men om vi nu bara föreställer, om vi leker. Okej, okay. Fantasi. Fantasi, bra. Men om det är fantasi. Precis. Om det var i ditt kök, jag bodde i ditt kök. Du har en jävla massa möss säkert, men jag har inte det. Men om jag bor i ditt kök, tillfälligtvis. Då låtsas vi det. Mm. Försöker du då fånga den här musen med en musfälla? Eller genom att kasta en handgranat? Ja, det är inte omöjligt att jag gör det. Handgranat. Det är inte omöjligt. Jag ser till att få jobbet utfört. Och jag kan väl säga så att jag litar inte på någon musfälla. Jag är väl lite mera Mossad än Claes Olsson. Strike. Reflect. Men det är verklighet. Det är inte fantasi. Ja, men i fantasin så förstör du ju i så fall ditt kök. Men det var ju musen som var problemet, sa du. Det var ju musen, det var inte köket. Nu sitter du ändå i fokus här. Hedra platsen!
Ah, gorgonzola. Patricia nu har ju varit lite stökig, tycker jag. Katarina. Ja, precis. Katarina. Hon ser så allmän ut. Katarina. Katarina ser ut som Jossan och Fredrika och de här andra tjejerna. De är lite lika samma tjej. Men så jag har svårt att blanda ihop dem. Eller, håll isär henne. Men på vilket sätt sticker då Katarina ut? Sticker hon ut? Tycker ja, du? Eller inte håller sig till normen. Hon får MBG Katarina får MBG. Ja. Nej, men jag sa ju som det var till dem, så att jag blev sjukskriven ett par veckor. Så att fyllan han går ut lite så där. Så nu känns det bra. Ja, det var nog ganska klokt av dig. Mm. Men känns det bättre nu? Lite trött. Trött och bakfull.